Varmt välkomna till det här seminariet. Hur funkar EU och hur kan vi påverka? Jag är jätteglad att Europahuset, som är en gemensam plats för EU-kommissionens svenska kontor och EU-parlamentets svenska kontor, de jobbar här med sin informationsverksamhet, att de vill göra det här tillsammans med oss idag. Och vi är ett tiotal organisationer nu som gör det här. Klimatriksdagen, Klimataktion, Artister för miljön, Framtidsjorden, Greta Skamlingar, Olof Palmes internationella center, Protect Our Winters, Våra barns klimat, Greenpeace, Konstfrämjandet och Cykelfrämjandet. Och jag heter Torbjörn Wenström, är ordförande i Klimatriksdagen. Det här är ett första seminarium i en serie om fyra, där vi vill ge civilsamhället lite mer kunskap om EU-politiken och i synnerhet och sen i relation till klimatomställning och hur vi kommunicerar ut de här frågorna inför valet, EU-valet som är den 9 juni i Sverige. Och vi gör det därför att det EU gör nu på de här områdena blir allt viktigare för hur Sverige ska forma sin klimatpolitik och sin omställning. Det är också så att EU har flyttat fram positionerna och förbättrat sin klimatpolitik på många sätt. Och om vi i Sverige vill fortsätta att vara föregångare där så behöver vi öka takten ganska ordentligt, kan man säga. Men först idag så behöver vi få en liksom liten grund för vad är EU för något. Många i Sverige har ju en lite främmande känsla inför det och de sitter nere i Bryssel och det är stora kontor och det är massor med folk och massor med organ och mycket som produceras där. Men vi ska få en snabb grundkurs i vad EU är och hur påverkansmöjligheterna ser ut. Och sen ska vi ha en liten diskussion om de sakerna också innan vi går härifrån idag, cirkus klockan 14. En liten hälsning från serveringen. Vi är jättetacksamma om ni ställer era porslin på serveringsvagnen där borta när ni är klar. Just för att det ska gå snabbare att röja undan sen. Men med det sagt så är det dags att hälsa Johan Wult från EU-kommissionens svenska kontor välkommen. Som ska göra en snabb kurs kan man säga. Och han kommer också öppna för lite möjlighet till frågor innan vi lämnar till nästa talare. Men varsågod Johan, jag ska sätta igång din bildspel här. Tack så mycket Torbjörn och väldigt roligt att se så många här. Jag passar också på att önska er välkomna hit till Europahuset. Precis som Torbjörn sa så är det här gemensamma lokaler som vi har, EU-kommissionen i Sverige och parlamentet. Och syftet med den här lokalen är just att ha sådana här aktiviteter som idag. Att samla folk som är intresserade av EU-frågor tillsammans så att vi kan diskutera, informera, upplysa och engagera förhoppningsvis. Jag är väldigt glad att ni gör det här, inte bara hos oss, men att ni gör det idag inför valet naturligtvis den 9 maj. Det känns som att ju tidigare vi kan få en diskussion desto fler människor kommer att gå och rösta. Och jag tror att vi alla som jobbar med frågor hoppas att valdeltagandet kan bli högre än förra gången 2019. Redan då så var det, ska man säga, i en internationell jämförelse, en europeisk jämförelse, ett gott valdeltagande, naturligtvis betydligt mycket lägre än vad det är i nationella riksdagsval. I vilket fall, precis som Torbjörn sa så ska jag försöka under, jag tänkte ungefär en kvart, gå igenom lagstiftningsförfarandet. Det här kommer bli ganska torrt, men jag hoppas att diskussionen ska bli desto livligare tillsammans med Ida så småningom och Carl. Jag är säker på att de har många synpunkter på hur det här fungerar och vilka påverkansmöjligheter man har. Jag kör igenom det här kanske på en kvart och sen så har ni möjlighet att ställa frågor till mig. Jag hoppas att man hör mig både här på plats och även på de ni som är med online. Ska vi se här om vi kan få den här och fungera kanske. Verkar inte gå så alldeles utmärkt. Vi gör så här då, så länge.
Nu så. Jättebra. Okej, första bild på EUs institutioner. Jag tänker absolut inte gå igenom allihopa, utan de vi ska prata om är Europeiska kommissionen och Europaparlamentet och Europeiska unionens råd, som även kallas ministerrådet. Det är i princip de tre institutionerna som är involverade i vår lagstiftning. Europeiska rådet hör man ju väldigt mycket talas om, och nu i veckan den 1 februari så är det ett möte. Bara kort om dem. Det är här man fastställer de politiska riktlinjerna. Så att Europeiska rådet fattar inga beslut om lagar, men fastställer det politiska ramverket helt enkelt. De ger liksom en inriktning till vårt arbete. Här kan man även lösa upp knutar som är extra besvärliga. Till exempel på torsdag så ska man ju prata om EUs revideringen av EUs långtidsbudget. Och en av de pengarna som man ska skjuta till gäller ju stödet till Ukraina. Och så att vissa speciellt besvärliga politiska frågor kan då hänskjutas till Europeiska rådet, som då löser upp dem. Men sen så går det tillbaka till ministerrådet för beslut. Man gör lite andra saker också i Europeiska rådet. Bland annat så fastställer man EUs utrikes- och säkerhetspolitik, och man föreslår även kandidat till posten som EU-kommissionens ordförande. Men om vi då zoomar in lite mer på lagstiftningsprocessen, och jag tänkte prata om något som heter det ordinarie lagstiftningsförfarandet, som omfattar 85 stycken politikområden, där ibland miljöfrågor. En absolut majoritet av alla lagstiftningsförslag passerar eller går igenom den här ordinarie lagstiftningsförfarandet. Det finns ett särskilt lagstiftningsförfarande som bland annat hanterar frågor kring EUs långtidsbudget. Det kan vara att man ska diskutera förändringar i fördragen, eller till exempel anslutningsförhandlingar och så vidare. Men idag så tänkte jag att vi skulle foka på det ordinarie lagstiftningsförfarandet. Och om vi då börjar med kommissionen, så är det kommissionen som har initiativet. Så i korthet så kan man se det som att Europeiska rådet går igenom målbilden eller visionen för unionens arbete. Kommissionen tar då fram de specifika lagstiftningsförslagen. Och det här gör vi antingen på eget initiativ eller på begäran av andra institutioner. Det kan vara rådet eller Europaparlamentet som tycker att vi ska lägga fram ett specifikt förslag. I parlamentet så kan man då ta fram en resolution, heter det. Och om en majoritet av ledamöterna ställer sig bakom ett sådant förslag, så kan man skicka det till kommissionen. Och där sa faktiskt Ursula von Leyen, vår ordförande, i början av sin mandatperiod att hon lovade att ta hänsyn till alla sådana resolutioner, alltså förslag på lagförslag som skickades till henne. Man kan också, det finns också ytterligare en ingångsväg för att få EU-kommissionen att ta initiativ till ny lagstiftning, och det är medborgarinitiativet. Är det någon som har hört talas om medborgarinitiativet? Bara för min egen, kan ni räcka upp handen? Ja, det är väl ändå ganska bra genomslag skulle jag säga, ungefär 50%. Och väldigt kort om medborgarinitiativet, så krävs det 1 miljon underskrifter i 7 stycken länder. Och då så, efter det så måste kommissionen ta hänsyn till det här. Och gör en prövning, är det här inom vårt mandat? Till att börja med, har vi kompetens att ta fram ett lagförslag utifrån det här medborgarinitiativet? Är det så att det faktiskt fyller en funktion? Alltså, finns det lagstiftning på det här området, eller är det här ett nytt område som vi behöver hantera? Jag tror att det som har varit kanske mest framgångsrikt av den här och de här initiativen så här långt sedan det instiftades är kanske Right to Water, där vi i fjol i februari tog fram ett direktiv som baserades i princip på det här medborgarinitiativet. Det var det om medborgarinitiativet. Andra möjligheter då att påverka kommissionen under tiden som vi förbereder förslaget. Och då
kan man säga så här, att hur, vad händer på kommissionen innan det spottas ut ett färdigt förslag? Ja, alltså, mångt och mycket så fungerar kommissionen som en svensk myndighet eller ett svenskt departement och har en handläggare som får till uppgift att börja arbeta med ett förslag eller en grupp. Det här förslaget tas då fram av handläggaren. Det diskuteras på enhetsnivå. Det diskuteras på direktörsnivå. Och så småningom så når det även generaldirektören. Under loppet av, vad ska man säga, under den här processen så kommer man på kommissionen att inhämta åsikter och synpunkter från experter, från allmänheten. Och det finns en speciell sida som heter Have Your Say, där alla de här pågående samråden, eller remissrunderna, vad ni nu väljer att kalla det, listas helt enkelt. Och det första steget är att kommissionen gör vad man kallar en konsekvensbedömning. Alltså vad kommer att bli effekten av det här lagstiftningsförslaget? Vad kommer det bli för ekonomiska, sociala eller miljömässiga konsekvenser av förslaget? Och där tar vi in synpunkter från experter utomstående helt enkelt. Så där kanske är första påverkansmöjligheten för vad ska jag säga, civilsamhället eller miljörörelsen. Och sen så arbetas, heter förslaget, fram, når generaldirektörsnivå, alltså man har en samsyn på generaldirektoratet. Därefter så kommer förslaget att skickas på vad vi kallar inter-service consultation. Det innebär att de andra delarna av EU-kommissionen, juridiska experterna, budgetdelen och så vidare, får möjlighet att tycka till om det. Så att förslaget då processas. Man inhämtar synpunkter från de andra delarna av kommissionen som kan vara berörda av det. Väldigt ofta så är det naturligtvis den juridiska avdelningen som tar del av i princip alla förslag. Jag skulle även säga naturligtvis att budgetavdelningen också är involverade. När det gäller miljöfrågor, det är svårt att säga någonting generellt, men det blir ganska uppenbart. Vi har till exempel generaldirektorat som jobbar med våra strukturfonder. Man kan tänka sig att de kan ha synpunkter på lagförslag och så vidare. Så att det finns ju rätt många som behöver höras liksom för att hitta en gemensam lösning på det. Sen har, när kommissionen väl har gjort den här inter-service consultation, så diskuterar man det här då på kollegiemötet. Alltså varje onsdag så träffas alla kommissionärerna och där beslutar man gemensamt om all ny lagstiftning. Och när de har beslutat om det här så skickas lagförslaget till rådet, till parlamentet och också till de nationella parlamenten. Och det här glömmer man bort ibland, men varje nationellt parlament, alltså inklusive riksdagen, får samtliga lagförslag från kommissionen där vi har delad kompetens. Och då gör de nationella parlamenten en subsidiaritetsprövning. De läser förslaget, kommer med synpunkter. Och är det så att de tycker att det här förslaget ska man inte fatta beslut om på EU-nivå, så lämnar de ett yttrande och säger till kommissionen att det här tycker vi att ni ska dra tillbaka. Och om då åtminstone en tredjedel av alla nationella parlament i de 27 medlemsländerna säger det här tycker vi inte är en bra idé att lagstifta om på EU-nivå, då måste kommissionen ta tillbaka det här, kunna motivera, om man nu väljer, antingen så drar vi tillbaka förslaget, men om vi väljer att gå vidare trots, vad ska man säga, den här protesten eller kommentarerna från nationella parlamenten, då måste vi kunna motivera varför. Alltså vi får återkomma till nationella parlament och säga att vi hör vad ni säger, men vi tycker annorlunda. Och det finns ett par historier genom historien när det här gula kortet som det har använts, som det heter, har använts tre gånger mer specifikt. Och det är lite olika hur kommissionen har agerat. Ibland har vi dragit, någon gång har vi dragit tillbaka det, någon gång har vi gått vidare och tyckt att vi faktiskt har rätt att göra det. Och då kan man tycka så här, okej. Men om man gör en subsidiaritetsprövning, en tredjedel säger nej, det här tycker vi inte ska beslutas om på EU-nivå och vi ändå går vidare, så kan man tycka att ja, men vad är det då för poäng med det hela?
Ja, alltså till att börja med så sänder ju de nationella parlamenten en väldigt, väldigt tydlig signal till kommissionen om att det här förslaget kan bli besvärligt för er att få igenom rådet. Därför att om de nationella parlamenten, som många gånger också avspeglar naturligtvis den politiska, vad ska jag säga, kompositionen i de nationella regeringarna, säger det här tycker vi inte är bra, så blir det naturligtvis ger oss en föraning om det här liksom. Så att det är ett system som på något sätt ganska tydligt talar om vad medlemsstaterna vill ha och vad de tycker om vissa förslag. Det var det om subsidiaritetsprövningen. Jag kan också säga, för att konkretisera det här med samråd och have your say, att vi till exempel i förra veckan så lanserade kommissionens ordförande en dialog om jordbruk med experter. Det första mötet var den 25 januari och fram till sommaren så ska den här dialogen fortlöpa. Och till sommaren så ska man då komma med ett förslag till hur framtidens jordbruk ska se ut. Vilka är de där? Det är jordbrukarna naturligtvis, men det är också paraplyorganisationer från miljörörelsen och även detaljhandel, alltså andra aktörer som är involverade i jordbruk och vad heter det? I matförsäljning och matproduktion. Ett exempel på vad som händer just nu. Tillbaka till processen då. Så vi har gått igenom den här första biten. Kommissionen har tagit fram sitt förslag. Och vad är då nästa steg? Jag sa det går till parlamenten, det går till Europaparlamentet och det går till rådet. Och här sker på sätt och vis en parallell hantering. Och det är kanske här som det stökar till det lite. Om man jämför med den svenska modellen så har vi ju riksdagen med en kammare. I EU så kan man tänka sig, eller föreställa sig, att det är ungefär ett liknande system fast du har två kammare. Du har parlamentet och rådet. Båda är lagstiftande, eller båda måste anta förslaget för att det ska börja gälla. Och jag tror att ser man det på det sättet så faller kanske, så är det lättare att få ihop det. I vilket fall som helst. Förslaget kommer till Europaparlamentet, och vad gör de då? Ja, antingen så säger de det här var toppen, det här vill vi ha. Eller så säger de ja, vi vill nog ändra på det. Och i de allra flesta fallen så hittar de någonting att ändra på. Ni kommer att träffa Carl Schlüter senast, som har suttit i Europaparlamentet, och jag misstänker att han kommer säkert att återkomma till den här processen och hur det går till inom parlamentet. Men i korthet så kan man säga att parlamentet utser en rapportör eller en föredragande, alltså en person som har ansvar för att ta hand om det här lagstiftningsförslaget i parlamentet. Den personen tillhör ett utskott, och när det gäller miljölagstiftning så är det mycket som hamnar i utskottet för miljö, folkhälsa och livsmedelssäkerhet. Och för de som är lite bevandrade med Europaparlamentet så vet ni att där sitter faktiskt 5 stycken svenska Europaparlamentariker. Så att Sverige är onekligen väldigt väl representerade just i miljöutskottet. Och där kanske då uppstår nästa möjlighet att påverka. Jaha, vi har miljölagstiftning på väg. Den kommer att landa i det här utskottet. Här har vi de här 5 stycken parlamentarikerna som har olika partipolitiska färger. Beroende av ens egna kontakter och så vidare, så kan man då initiera en kontakt där. Jag sa att det var en person som är då föredragande som har ansvar för det här lagförslaget. Det brukar också finnas skuggrapportörer från de andra politiska grupperna. Så till exempel om EPP, alltså det som motsvarar Moderaterna och KD, om en person från den partigruppen har fått ansvar för förslaget, då kommer Socialdemokraterna, Miljögruppen, Vänstern och så vidare att utse en skuggrapportör. Så att man har liksom en rapportör från varje partigrupp, men det är en person som är då drivande. Den första uppgiften för den här rapportören är att hitta en samsyn inom utskottet. Ja, så den går igenom det här, och sen så har du möten i utskottet, och till slut så har du utskottet hittat en gemensam syn på det här, gemensamma ändringsförslag. Därefter så kommer det att diskuteras också i plenum, alltså för hela parlamentet. Och sen så försöker man hitta en samsyn där. Och därefter har parlamentet en position. Och då kan man säga, det här är vad vi tycker. De här sakerna vill vi ändra.
parallellt så har man då i rådet också haft en diskussion, och där går det till på ett litet annat sätt. Och rådet är då medlemsstaterna, och mer specifikt så är det medlemsstaternas representation i Bryssel. Sverige har en representation i Bryssel med, jag tror det är upp mot en, kan det vara 150-200 medarbetare någonting. Så där har man handläggare som är då experter på de olika frågorna. Och i rådet så börjar arbetet, kan man säga, på arbetsgruppsnivå. Alltså det är den liksom mest tekniska nivån där man går igenom det här förslaget. Är det så att alla 27 medlemsländerna känner att men det här kommissionsförslaget, det här förslaget som kommissionen la, det tycker vi är bra. Då kan man säga att okej, vi är fine, vi är överens. Och då har rådet en position. Men ofta så behöver man kanske traggla vissa av de här detaljerna, och då eskalerar man frågan, och då är nästa nivå är då Corpair heter det. Där sitter alltså chefen respektive vicechefen, kan man säga, för de olika representationerna. Och när det gäller miljöfrågor så är det då Corpair 1. Och där har vi från svensk sida en person som heter Torbjörn Haak som är Corpair 1-ambassadör. De kommer då att diskutera det här, och om de inte lyckas nå en samsyn eller en överenskommelse så kommer man att hänvisa den här frågan till en rådskonstellation, och när det gäller miljöfrågor så blir det då miljöministrarna som ska diskutera det. Och miljöministrarna kan då, kommer de överens så har man då en position, och sen så kommer parlamentet och rådet att behöva diskutera det tillsammans. Och det är då man har de här trilogerna helt enkelt. Då brukar kommissionen sitta med, och sen så försöker man tillsammans att hitta en gemensam position. Därför att det kan ju vara så att parlamentet, eller väldigt ofta, de har en position, rådet har en position, men de här positionerna är inte de samma. Så att de måste ju lirka ihop sina två positioner. Det är liksom det sista steget. Och när väl en sådan överenskommelse har åstadkommits, då kommer då parlamentet att rösta om lagförslaget, och rådet kommer också att rösta om det. Och sen så när båda de två har antagit eller har kommit överens eller beslutat i sina respektive forum, då är lagen antagen. Det är det. Och jag skulle vilja avsluta med en sak som jag tycker är viktig och som man ibland glömmer bort. Man pratar ibland om demokratiskt underskott och så vidare. Vem är det som bestämmer och hur mycket av det här kommer egentligen tillbaka till Sverige? Då ska man komma ihåg att när, vad heter det? Här har vi ju beslutsprocessen som jag precis gick igenom. Kommissionen föreslår, parlamentet och rådet antar lagarna. Samtidigt så sker det en annan sak i de olika medlemsstaterna. Och i Sverige så är det så att kommissionen lägger fram förslaget. Här kommer då Sverige att innan rådet fattar en position så kommer man ju instruktioner till sina tjänstemän, till representationen i Bryssel om vad man ska tycka om det här förslaget. Så att här sker liksom en förankring med svensk förvaltning, kan man säga. Dessutom så är det så här att innan Sverige röstar om ett förslag i rådet, då måste ansvarig minister förankra det här i EU-nämnden. Och då får man förklara att på onsdag så ska vi rösta om det här förslaget, och det här är vår position. Och sen har man då en diskussion i EU-nämnden, och det kan ju vara så att EU-nämnden tycker någonting annat. Då måste ministern rätta sig efter det här och företräda den positionen som en majoritet i EU-nämnden helt enkelt står bakom. Efter de här EU-nämndsmötena så sammanställer man anteckningar som går att läsa. Nu är veckan lite speciellt därför att, som jag sa, på torsdag den 1 februari så är det då ett extraordinärt toppmöte där man ska prata om långtidsbudgeten eller revidering av långtidsbudgeten. Och då kommer statsministern att imorgon besöka EU-nämnden. Och det här tv-sänds. Så här kan man följa, väldigt intressant
för de som gillar EU-frågor. Jättebra. Att följa. Så det kan jag rekommendera för alla. Då ser man liksom vilka olika positioner som de olika politiska partierna har och hur statsministern får lägga fram helt enkelt sin position om vad han vill göra. Det var ungefär så mycket som jag tänkte säga. Och nu hoppas jag att det finns några frågor till mig. Tack. Då ska vi se här. Har det kommit någon på chatten än direkt? Eller? Ja, bra. Vi ska se. Tack för en jättebra dragning, Erik Huss från Sustainability, ja, bakgrund i klimatforskning och glaciologi. Det är mycket snack om att vi lämnar över ansvaret till EU med miljö- och klimatfrågor, att man litar på EU. Hur har Sveriges roll i EU förändrats sedan 11 september förra året? Det är en ganska brutal parlamentarisk förändring i Sverige nu. Syns det inom EU vilka frågor som drivs? Jag ska vara helt ärlig. Så jag tillträdde den här posten i november, mitten av november. Och jag har inte följt miljöfrågorna på så nära håll så att jag liksom kan eller vill ge en recension av hur den ändrade politiska sammansättningen har påverkat Sveriges roll i EU. Det är absolut en relevant fråga. Men jag tror att jag underlåter att ge en recension. Jag kan säga att generellt så EU, Sverige har ju Sverige varit tillsammans med några andra länder tämligen drivande liksom på klimat- och miljöområdet. Och Sverige har tämligen unika förutsättningar med väldigt mycket förnyelsebart och så vidare. Och på annat sätt har ju varit en väldigt viktig spelare. Det är väl det jag kan säga faktiskt. Ja. Hej, vilka länder har varit drivande, undrar jag, i den här frågan? Ja, jag tror det är svårt att säga generellt. Det beror naturligtvis på vilka frågor man menar liksom inom miljö- och klimatområdet. Men det finns ju samtidigt en bred samsyn inom EU-länderna kring klimatambitionerna. Det var ju en lång process naturligtvis att få med alla 27 medlemsländerna på det långsiktiga klimatmålet för 2050 och så vidare. Men det känns som att den här långa diskussionen har ändå lett fram till att även de länderna som var minst villiga har faktiskt fått liksom en förståelse för det. Och sen så, jag tror att vi alla vet att vissa länder inte var så väldigt sugna på att genomföra det här liksom. Men nu står ju alla 27 länderna bakom klimatmålen och alla 27 länderna är med på Fit for 55 och nästa månad så kommer kommissionen lägga fram ett förslag om målen för 2040 och så vidare. Så att det är ju en process naturligtvis där man måste förhandla och hitta saker som gör att alla kan vara med på det. Liksom. Och vi har ju alla väldigt olika förutsättningar i medlemsländerna. Vissa länder är ju väldigt, väldigt beroende av fossila bränslen för sin energikonsumtion men även som en intäktskälla i form av produktion. Och det är klart att det måste fasas ut. Men däremot så kanske man måste när man ska förhandla om det här ha en förståelse för vad det här innebär socialt och hitta drivkrafter som gör det lättare och så vidare. Mitt svar är ganska diffust, jag håller med om det. Men jag passar den också, jag vill inte recensera de olika medlemsländerna. Och jag tror att Ida och Carl är nog bättre än på det. Det är fler frågor. Men alla är med, men stopp. Alla länderna är med på det. Ja, och det är som är din poäng. Ja, det är en väldigt viktig poäng. Ja, alla är med. Och det har ju varit enormt tuffa förhandlingar och det har tagit väldigt lång tid och så vidare. Men alla är med. Ja, varsågod. Jag ska titta. Ja, det var 3-4 händer här inne. Men jag ville kolla med dig. Är det någon på chatten? Ta den då. Absolut. Så på chatten frågar om vilka frågor eller sakfrågor kring klimat driver Sverige idag främst?
många frågor kring Sverige. Kan vi ta dem kanske i diskussionen, ja, sen när Karl är med också? Det kanske är en diskussionsfråga. Och ja, vi kommer kanske att komma mer specifikt in på klimatfrågorna på nästa seminarium som jag kommer annonsera mot slutet den 14 februari. Ja. Så vi tar, jag tror att Roger var först. Där först och sen. Ja, men hej, tack. Jag tänkte fråga lite om det här med medborgarinitiativen. Ja. Kan du ge fler exempel på några som har gått hela vägen och lyckats driva fram lagstiftning? Absolut, det ska jag göra. Tack för frågan. Jo, alltså om jag gick igenom det här igår, det verkar som att det är 4 stycken förslag som har gått hela vägen. Det är ett som heter Right to Water, en som heter One of Us och en som heter Stop Vivisection, och sen så har vi Ban Glyphosate. Men alltså om jag förstått det hela rätt, den som har då den enda som har följts upp av lagstiftningsförslag är just Right to Water. I de andra fallen så har kommissionen skrivit en kommunikation, ett meddelande, som inte är ett skarpt lagförslag utan mer liksom en kommentar till det hela. Men jag kan, vi kan prata om det efteråt, så kan jag sätta det på spåret så du kan se mer exakt vad det här har lett till. Liksom. Hej, Karin Bagge heter jag. Jag har 2 frågor kring beslutsprocessen. Den ena är, du nämnde att parlamentet kan också ta liksom indirekt initiativ till ett lagförslag om de föreslår någonting till kommissionen. Och då undrar jag om det finns något exempel på att de har gjort det. Och den andra frågan jag har var bara för att klargöra, när ett lagförslag har liksom kommit ut från kommissionen till parlamentet och till rådet, och sen så kommer de med lite olika synpunkter. Vad går det tillbaka till kommissionen och tillbaka till dem igen, eller hur blir det liksom, vad blir resultatet? Bra fråga. Jag tar den andra först då. Ja, alltså rent teoretiskt så kan, om kommissionen tycker att nu har rådet och parlamentet ändrat det här förslaget alldeles för mycket. De har ändrat det så mycket så att liksom syftet med det här har förfelats. Då kan kommissionen dra tillbaka förslaget. Men i de allra flesta fallen så är kommissionen med i de här trilogerna och som en part och försöker försvara sitt ursprungliga förslag och hitta en lösning. Så vad som händer är att representanter för rådet, parlamentet och kommissionen träffas liksom och har ett antal möten och går igenom hela lagstiftningsförslagen. Och är det så att det är väldigt krångligt så kan det ta flera månader liksom, där man har ett antal paragrafer som man diskuterar igenom, och sen så hittar man samsyn där och så går man vidare. Så det kan vara en ganska lång process. Och inte för att jag har inte varit involverad i migrationspolitiken, men det kan ju vara ett exempel som har tagit väldigt lång tid att ta fram. Förslaget från kommissionen kom ju ganska länge sedan liksom. Och där har det funnits väldigt specifika invändningar från rådet och så vidare. Rådet och parlamentet stått väldigt långt ifrån varandra. Det tar naturligtvis ganska lång tid att hantera det här. Men i de allra flesta fallen skulle jag säga så drar kommissionen inte tillbaka. Alltså jag kan inte riktigt... Jag kan inte på rak arm komma på det, liksom, utan i de allra flesta fallen så hittar man på något sätt en samsyn och kommissionen accepterar att okej, ni ville skruva lite på det här. Liksom. Du sa om parlamentet har föreslagit någonting som kommissionen har tagit upp. Ja, jag får ta med mig det tillbaka. Jag ska checka under pausen här. Vi tar en sista fråga här, för ni kommer att få fråga mer sen. För Johan är kvar här mot slutet också. Men Roger Bühler heter jag. Och en fråga som är väldigt aktuell nu och som vi funderar mycket över. Om parlamentet nu får en annan sammansättning så att man börjar på ifrågasätta till exempel direktiven i Fit for 55. Hur ser, kopplat till den här beslutsprocessen då beskriver, hur ser processen ut för att så att säga ta bort ett redan beslutat direktiv? Och vad är det för tidsperspektiv vi pratar om? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag tänkte så här, Johan. Ja. Jag tänkte att det är en av de frågorna vi ska diskutera. Ja. För det finns en oro i klimatrörelsen kring just det på slutet där. Så att du får tänka lite då. Ja. Är det okej, Roger, att vi tar det i slutdiskussionen? Men då tänkte jag kliva över till nästa.
Just nu så är jag lite bekymrad, kan jag säga. Johan kanske blir lite besviken. Jag får inte tag på Carl. Vi har inte fått något meddelande. Jag söker honom just nu för att se vad som har hänt. Han skulle ha varit med i diskussionen här, så jag hoppas vi får hit honom snart. Eller om jag får något besked om han har fått något förhinder av något slag. Men vi kliver vidare. Jag ska bara göra i ordning här lite. Och välkomnar Ida Ragnarsson från Concord. Du kanske får säga något ord om vad Concord är, men jag ska byta bildspel först. Så. Nu ska vi se, nu hör ni mig. Ja, jag hör mig väldigt bra i alla fall. Precis, jag hade tänkt att jag skulle presentera mig lite. Det finns liksom med i min presentation, så jag kanske väntar. Jag har lite vatten. Kan också göra en sån vänlig hälsning till er som är online, att man kan komma ihåg att muta sig, stänga av sin mikrofon, för att annars hör vi er här också i rummet. Så. Ja, men hej. Jättekul att få vara här. Hej till alla som är online. Jag vet inte riktigt vad kameran är där. Jag heter Ida Ragnarsson. Jag är policyrådgivare på Concord Sverige. Och nu ska vi se, ska vi ha den här. Jag kommer att prata mer om vår bild av hur man som civilsamhälle kan påverka EU. Concord Sverige är en plattform. Vi har i dagsläget 81 medlemmar. Ganska många av dem som är medlemmar i nätverket som arrangerar den här seminariet idag, som också är medlemmar hos oss. Så därför tyckte vi att det också var extra roligt att få vara här idag. Vi samlar, liksom Concord jobbar framförallt mot svensk och EUs utvecklings- och utrikespolitik. Och i dagsläget så jobbar vi utifrån fem liksom prioriterade frågor, så vi följer det liksom Sverige och EU gör i förhållande till Agenda 2030 samstämmighet, men med fokus på liksom det globala arbetet, så inte det som görs liksom i medlemsstaterna. EUs och Sveriges bistånd, civilsamhällets demokratiska utrymme, jämställdhet och miljö- och klimaträttvisa. Sen så finns det också andra saker som vi följer som vi inte har samma typ av fokus på just nu. Och vi är alltså en plattform och vi tar det på ett stort allvar i att vi är det som våra medlemmar vill jobba med. Så de här fem områdena som jag presenterade, det är det som våra medlemmar tillsammans har sagt. Det är de här sakerna som är viktigast för oss att jobba med just nu. Så det kan också förändras. Vi har tidigare haft en migrationsgrupp som har jobbat, men våra medlemmar hade liksom inte resurser att engagera sig i det, så då har vi inte heller fortsatt i arbetet, även om vi fortsätter följa liksom migrationsfrågorna lite grann. Och vår arbetsgrupp som jobbar med miljö- och klimaträttvisa är vår nyaste. Den är bara, jag vill säga, 2 eller 3 år gammal i, liksom, i vårt sammanhang, för det har vuxit fram som en viktigare fråga för våra medlemmar. Så vi har, som jag sa, vi har drygt 80 medlemmar som alla jobbar eller är engagerade i liksom globala rättvisefrågor. De kan också jobba med annat, men hos oss samlar vi oss kring det. Vi är ett ganska litet kansli som har liksom mer av en expertroll, där vi också samordnar våra medlemmar så att den politik som vi drivs av medlemmarna. Vi som jobbar på kansliet har en roll i att veta vad som händer i vårt politiska område på EU-nivå, förmedla den informationen till våra medlemmar, och sen så byggs den, liksom det påverkansarbete och den politik vi driver på de gemensamma åsikterna som våra medlemmar har i de här frågorna. Vi ingår också i ett europeiskt nätverk som heter Concord Europa, som består av 27 nationella plattformar som vi, alltså som har samma form och uppgift som Concord Sverige. Men också, jag vill säga, 28 nätverksorganisationer. Så i vårt sammanhang så blir det till exempel Plan, känner ni till, eller Oxfam, som är stora internationella organisationer. De har ganska ofta ett eget EU-kontor som är engagerade där, men de är också medlemmar
hos oss i Sverige. Så de liksom ingår både i oss som en nationell plattform, men också har en nätverksroll. Och i Concord Europa just nu så finns det också liknande. De här fyra av våra fem tematiska områden finns det också arbetsgrupper i Concord Europa som driver. Så där har vi liksom ett pan-europeiskt informationsflöde som kommer. Så vi vet vad som pågår också i Tjeckien och i Frankrike kring de här frågorna. Och sen så samlas vi i Concord Europa och diskuterar på samma sätt som vi gör här. Och Concord Europa vill jag liksom trycka lite på. Liksom de har ett kontor i Bryssel. Vilket gör att de ganska ofta får rollen att vara experter på plats. Så det vi gör, alltså ibland så blir vi lite förvirrade, för vi gör jättemycket jobb i Sverige. Vi påverkar Sveriges politik, men för Sveriges politik påverkar också EUs politik. Så liksom man kan inte riktigt skilja på EU och Sverige i ganska många sammanhang. Men vi, det är mycket... som Torbjörn inledde med att EU uppfattas ganska ofta som ganska svårt och komplext, och hur ska man komma in i det, hur ska man veta vad som händer. Då har vi liksom ett gäng som har i uppgift att ta koll på det som händer på plats i Bryssel och har liksom en annan möjlighet att påverka vissa delar av EU än vad vi som Concord Sverige alltid upplevt vara. Nu ska vi se här. Ja, men ja, ni ser här nere, längst ner i hörnet, så finns det en liten bild på den här påverkansguiden som vi har tagit fram. Så ibland så får vi jobbar ju som jag sa med de här fem tematiska områdena, men ibland så får vi också, när det händer speciella saker, så har vi också möjlighet att fokusera på dem. Nu är det ju Europaparlamentsval, och kommer vi fokusera på det ganska mycket och liksom jobba med hur liksom våra frågor hänger ihop med Europaparlamentet och valet dit. Men vi har också haft ett stort arbete nu när Sverige var ordförandeland i EU förra våren. Och då tog vi fram den här guiden till hur man påverkar EU. Framförallt för våra medlemmar, men den kommer också finnas tillgänglig på Concord Europas hemsida för vem som helst inom kort. Så att om det är så att man är intresserad av den kan man hämta den där. Och vi har också en generell påverkansguide som man också kan nyttja om man är vår medlem eller vän med någon som är medlem av oss till exempel. Men så det om Concord. Det jag kan är liksom EU och liksom biståndspolitiken. Så mycket av, eller en del av det som jag kommer säga kommer liksom inte vara, det kommer relatera till liksom biståndsaktörer eller liksom så här, våra frågor. Men jag ska också i den mån jag kan försöka översätta det också till liksom miljöfrågorna. Men jag är ingen expert på det, vill jag säga. Ska jag göra så? Jag kunde ju precis. Nej. Nu så. Nu har vi inget. Ja, men som jag sa, vi jobbar ju med påverkan. Det är det som är vårt uppgift. Och en sak som jag tänker ganska ofta när man pratar om EU, vet jag inte exakt hur bra koll ni har på EU, men ganska ofta när vi pratar med våra medlemmar som är ganska små organisationer, ett gäng av dem, så upplevs EU som så här, men det är så svårt, så här, vi kan inte börja påverkansarbetet mot EU för att det är så, alltså, vi måste sätta oss in i så många saker. Och så börjar man i änden, vi måste förstå processen. Och ibland så upplever vi att även vi själva tappar bort det, men vad är det vi faktiskt vill? Så liksom en generellt liksom medskick kring att påverka EU, det är ju att börja i änden, vad är det vi vill se för någonting? Vad är det för liksom påverkan vi faktiskt vill göra? För att vet vi inte det så kommer det inte hjälpa att vi kan liksom allting om processerna. Och det här är en nio steg i en påverkansplan som vi har liksom identifierat. Och jag tänker mig att jag inte ska gå igenom den så mycket. Men jag tänker att det är bra att liksom ändå ha med sig
att det är viktigt att veta vad det är man vill. Och, men jag kommer nämna lite i den, bara för att det är viktigt för det jag kommer säga sen. För när man kommer ner här till stegen 3, 4 och 5, som handlar om att analysera omvärlden och det politiska läget, att kartlägga fakta, statistik och att göra en makt- och målgruppsanalys, så hänger det ju jättemycket ihop med liksom, vad är det som händer i EU. Vi behöver veta så här, men vad händer i vår fråga? Hur liksom, så här, har vi politisk medvind eller motvind i vår fråga just nu, och vad får det för konsekvenser för vad vi kan åstadkomma? Vi behöver också ha massa underlag. Alltså, vi kan inte komma och försöka påverka en EU-process och inte vara pålästa. Vi måste ha jättemycket så här, fakta och statistik för att veta att det vi säger liksom, bygger på evidens. Men, och det som vi kanske kommer att fokusera mest på här idag, det är en makt- och målgruppsanalys. Att veta så här, vem och var. Men vi behöver veta när saker och ting sker i en process, liksom i en lagstiftningsprocess, men också liksom i hur EU agerar liksom på egen hand. Och då behöver vi veta vem är det vi ska prata med. Och det kommer jag att fokusera på. Jag vill tacka Johan för att han gjorde en så jättebra presentation innan. Så att en del av, jag kommer gå lite snabbt igenom vissa av mina bilder för att de hänger jättebra ihop med det som ni redan har fått. Men det här är ju precis det som Johan nämnde från början här, att det är ju kommissionen som föreslår lagstiftning och sen så är det parlamentet och rådet som diskuterar och sen liksom antar lagstiftningen. Och en sak som man kan säga där som kan vara liksom relevant att veta, det är ju att när liksom en ny lagstiftning på plats, så har ju också Sverige en period på sig att, liksom, att ställa om det in i sin egen, liksom, i hur det ska liksom, fungera i Sverige. Så att det är inte så att det liksom, att ett lagförslag träder i kraft och sen så ska liksom, det på en gång avspeglas i hur Sverige agerar. Men det finns också en skillnad på vad det är man vill påverka. Det finns liksom tre olika typer av beslut. Det finns en förordning som är bindande lagstiftning som har företräde över nationell lagstiftning. Det kan också vara ett direktiv som man har att jobba med. Det är bindande också. Alla medlemsstater måste anpassa nationell lagstiftning. Det är alltså inte en lag som styr, men det är liksom, den säger hur lagstiftningen ska anpassas kontextuellt. Och sen så kan det vara ett beslut som också är en bindande, men som kan gälla en enskild medlemsstat eller ett företag, och det gäller bara liksom den enheten, man ska säga, som det riktar sig till. Så det kan också vara viktigt att veta att det finns olika typer av processer som man vill påverka. För det påverkar också hur och när man kan påverka. Jag måste erkänna att min klocka har gått sönder, så du får hjälpa mig att hålla lite koll på tiden. Kommissionen då börjar vi med. Kommissionen är ju viktig för oss för att, som ni vet, har den ju initiativrätt och är aktiv genom hela lagstiftningsprocessen. Får jag bara göra så här? Och se om jag kan vi flytta den här? Bara. Så den kollar, vi behöver inte se Concord, ni vet ju att det är därifrån. Det är bättre att ni ser vad det står på min slide. Jag ska inte upprepa för mycket vad Johan har sagt, men man är liksom, kommissionen är liksom med genom hela processen och har liksom en faciliterande roll i den här trilogen, alltså när rådet har liksom tagit fram sin inställning och parlamentet har tagit fram till, liksom, kommit fram till sin åsikt om ett förslag, så är det kommissionen som faciliterar de mötena. Det här då, att de tar fram och implementerar utvecklingspolicy och samordnar ambassader, det är ju framförallt viktigt för oss som jobbar med biståndsfrågorna. Men vi pratade om hur man kan påverka kommissionen.
Eftersom de har rätt att lägga initiativ så är det ju också så att man kan liksom förhålla sig till kommissionen. Till exempel genom att, så här, att bjuda in dem till att delta i ett seminarium till exempel. Det är också ett sätt att lyfta en fråga utöver liksom ett medborgarinitiativ eller sådär. Det finns också andra sätt att, liksom, att lyfta en fråga i relation till kommissionen. Och den här hemsidan som Johan nämnde tidigare, som är på svenska, då heter Kommer synpunkter. Det är också ett jättebra tillfälle. Det är liksom den formella vägen in. Det kan vara svårt att påverka liksom i den, när det väl är liksom en diskussion, så är det liksom genom samråden man kan påverka. Men för att liksom, kanske föra en idé om en ny lag, ett nytt lagförslag, så kan man alltså också förhålla sig direkt till kommissionen. Och samma sak som Johan nämnde tidigare, det kan också vara så att någon från parlamentet föreslår. Så att man får tänka på att det finns många spelare som kan vilja lyfta eller liksom vilja sätta igång en sån process. Och som vi också nämnde, så finns det också expertgrupper som har en rådgivande funktion, och den är sammansatt av experter för en aktuell fråga. Det kan då vara tjänstemän från departement och myndigheter från medlemsstaterna, men också vara representanter från näringslivet och civilsamhället. Och inför att kommissionen tar fram ett lagförslag eller ett politiskt initiativ så konsulteras expertgruppen. Jag vet inte hur man gör för att ingå i en sån. Men det skickas ut en så kallad call for proposal som samlar ihop liksom personer som ingår i en sån expertgrupp. Men om du vill påverka i en fråga så behöver du också veta vem som sitter i en sån expertgrupp. För det kan ju också vara personer som du behöver ha liksom en relation till, eller veta liksom vilken typ av frågor de lyfter eller vilka perspektiv de driver. Ja. Förlåt. Det kan vara bra att ni tittar på era mikrofoninställningar, ni som är Zoom, och stänger av alla mikrofoner, för det kommer störande ljud ibland där. Så att stäng mikrofonerna, då är jag jättetacksam. Tack. Men om vi går vidare då till parlamentet, så är ju parlamentet viktigt för oss, för att de är ju del av beslutet, eller att besluta om lagar. De representerar folket, de är en bra dialogpartner för oss från civilsamhället, för de bygger ganska ofta ganska mycket av liksom sin politik också på liksom inspel från andra. De kan också vara bra för att de har att prata dela information med oss i civilsamhället genom att de har liksom jättemycket information om var i processen man är, vilka möten som ska tas eller till exempel vilka personer som är involverade i olika i olika frågor. Och vi har ju idag 21 svenska Europaparlamentariker. Och jag har med också, som ni kan få titta på sen om ni vill, men den finns också att ladda ner från vår hemsida, en granskning vi gjorde i förra året som heter Under lupp, där svenska EU-parlamentarikers agerande i globala frågor. Så här har vi bland annat tittat på hur svenska EU-parlamentariker har agerat. Det finns ju olika sätt som parlamentariker kan liksom delta i processen som är att påverka vad som kommer ut som parlamentets åsikt, så att säga. Förlåt, det var inte jag som lät. Men här finns till exempel, för att här tittar man liksom på en del miljöfrågor. Då kan man se så här, men vilken parlamentariker är det som, då kan man ju olika partier kan ju vara engagerade i en fråga men driva väldigt olika perspektiv eller ha väldigt olika ingångar i det. Så då kan man se så här, men här är någon som är jätteengagerad fast
i motsatt riktning mot vad jag vill eller vad min organisation vill att det ska att liksom det här lagförslaget ska landa i. Så att här är det viktigt att veta ganska mycket om parlamentarikerna. De, ni vet ju det här, de ingår ju i en partigrupp i parlamentet. Ibland så lirar ju det ganska väl vad ett parti tycker och vad partigruppen tycker. Och ibland så gör det inte det. Och man kan se, om ni tittar i den här granskningen som vi gjorde, så kan vi också se att det är vissa parlamentariker som oftare inte går på partigruppens linje. Och så där. Så att analysera liksom hur de agerar blir också jätteviktigt att veta vem ska jag rikta mig till för att kanske, alltså om det finns en parlamentariker som också är aktiv i en fråga som tycker som man själv tycker, men som inte frångår partiet eller partigruppen, så kommer den vara svårare kanske att påverka än någon som inte på samma sätt liksom håller sig till partilinjen. Och jag skulle säga så här, när vi som Concord hör av oss i svenska EU-parlamentariker, så är de väldigt ofta väldigt mottagliga för dialog och för liksom möten och för att ha liksom, men för att interagera med oss. Det är inte alltid vi får igenom det vi vill, såklart. Och ibland så träffar vi parlamentariker som är så ganska långt ifrån vad vi tycker, men vi behöver liksom veta vad vi tycker, och vi vill att de ska veta vad vi tycker, för vi som civilsamhället representerar ju också folket. Det känns lite konstigt att säga. Men liksom, vi representerar ju också väljare, fast på ett annat sätt. De representerar ju folket i att de har blivit valda. Men vi kan ju också ha en roll i att visa på att nu tycker också svenska medborgare det här. Det här har ni, de har ju liksom ett uppdrag från oss, så att säga. Hur lägger jag till med tid? Fem minuter, oj! Ja, då ska jag gå jättesnabbt här. Lite plus, ja, bra. Ja, det här tycker jag är jätteförvirrande. Så det var jättebra att Johan pratade om det innan. Men det finns liksom ett gäng olika aktörer i en fråga i parlamentet. Rapportören är ju en person. Så här, det finns ju i parlamentet partigrupper. Och sen så finns det utskott. Och vad sa vi? Det fanns jättemånga utskott och jättemånga olika frågor. Men det är i utskottet som ett lagförslag också landar. Där är det utskott som är mest relevant för en viss fråga. Så när det kommer till då ett lagförslag som handlar om miljö, så hamnar det i utskottet NV. Och ganska ofta så är... Det finns liksom man räknar med, det finns ett poängsystem som gör att de större partigrupperna oftare får vara rapportörer än de små. Det är bra att veta. Rapportören är den som liksom samordnar i utskottet vad utskottet ska liksom landa i för synpunkter. Sen då, som Johan nämnde, så finns det i utskottet då, kan de andra partigrupperna ha en skuggrapportör. För att vi tycker att så här, men den här, om det är, den rapportören kommer att driva en politisk linje här som inte vi håller med om. Så vi vill lämna liksom ett eget yttrande. Sen så kan man också vara rapportör för yttrande, och det är väldigt likt skuggan, och det här jag blir alltid lite förvirrad. Men det är från andra utskott som också har liksom någon slags stake i frågan. Så då kan det handla om så här, men jämställdhetsutskottet, de vill också ha åsikter om liksom ett lagförslag som handlar om miljö till exempel. Då har de liksom då har de också möjlighet att lämna ett yttrande. Så att man behöver inte bara stirra sig blind på liksom utskottet som har ansvaret, utan man kan också titta på vilka andra kommer vilja liksom påverka in i det här. Koordinatorn och utskottsordföranden, de har liksom också så här samordnande roller. Och jag tänker att ni kan, men jag har lite kort om tid, så
Men så kan man säga att koordinatorn är den som, nu ska vi kolla så att jag säger rätt, är partigruppssamordnare. Så de samordnar inom utskottet sin partigrupp, som ju ganska ofta tycker samma sak i utskottet. Och utskottsordföranden är de som sen är med och leder liksom det som kallas interinstitutionella förhandlingar tillsammans med den här rapportören. Ja, det är många man ska hålla koll på. Men de man inte ska glömma bort det är assistenterna. För de är ofta de som också sitter och liksom förbereder jättemycket. De har stenhård koll på liksom allt som händer och när. Så de kan vara jätteviktiga. Inte kanske så mycket liksom i påverkansroll, men som en informatör. Att veta, så här, att hjälpa en att hitta den information som man behöver. Och då går vi snabbt över till rådet. De beslutar om lagar. Där påverkar vi. Det är där vi som svensk civilsamhälle relaterar till liksom svenska politiker och beslutsfattare. För det är liksom de som påverkar sen in i ministerrådet. Och när det gäller lagstiftningen så som Johan nämnde så liksom pågår arbetet där liksom parallellt med det som händer i parlamentet. Ska jag säga någonting mer här? Jo, det ska jag säga. För att jag ska bara säga, för jag hade en anteckning så att jag säger rätt. Ja, men precis. Ministerrådet liksom träffas i någonting som ganska ofta kallas för Foreign Affairs Council. Det finns ett generellt Foreign Affairs Council, alltså ett utrikesråd. Där träffas utrikesministrarna. Sen så finns det ett Foreign Affairs Council för biståndsministrarna. Så FACDV heter det. Sen så finns det ett för trade och ett för environment. Och då finns det ett som heter Environment Council som har samma roll. Och det är i de grupperna som man tar rådsslutsatser. Och de kan man också vilja påverka, alltså rådsslutsatserna. Till exempel så inför att EU skulle gemensamt åka till COP i höstas och ha en gemensam linje, så är det i den här Environment Council som man samordnar vad man tycker som EU. Och det är också inför dem, som Johan nämnde, som frågor också lyfts i EU-nämnden. Och då kommer vi hoppar över den. Precis. Och sen så går vi till här. EU-nämnden, de har då samråd inför de här ministermötena, eller ministerrådets möten. Då kommer det från ordförandelandet, som är den som samordnar dem, ganska ofta en dagordning eller en kommenterad dagordning som kommer liksom, inte så lång tid innan själva mötet. Har man då innan som civilsamhälle haft kontakter med andra aktörer inom på andra delar av institutionerna, så kan det vara så att ganska ofta att vi på civilsamhället vet innan vad som kommer komma upp. Till exempel genom att ha dialog med ordförandelandets representation. Och eftersom de här informationen kommer till EU-nämnden ganska sent, så när vi som civilsamhälle kan gå till ett parti eller liksom en riksdagsledamot som sitter med i EU-nämnden och säga, nu kommer ni just skulle ta beslut om det här. Då kommer den här frågan lyftas upp och här har du en massa fakta som, eller liksom information som är viktig för dig att ha med in i EU-nämndens sammanträde. Det är ju också ett sätt att påverka, som Johan sa, att om EU-nämnden inte håller med så påverkar det också vad den svenska ministern sen tar med sig in i det här ministerrådets möten. Jag vet inte. Men jag knyter ihop, okej. Då ska vi se här. Ja, precis. Men också, jag vill säga också att det är bra att ha koll på vem som sitter på den ständiga representationen i Bryssel.
för de har ju också en viktig roll. Jag vill säga också någonting om att vi relaterar till, nu ska vi se om jag går tillbaka ett steg, till Utrikesdepartementet som har liksom också en roll i att förbereda inför de här stora EU-mötena eller de här ministerrådsmötena. Och då är det ju när det gäller miljöfrågor, klimat- och näringslivsdepartementet. Och där finns ett sekretariat för EU och internationella frågor. Där finns det också människor som sitter och liksom har jättemycket information och som har som roll att samordna. Och ganska ofta så lyckas vi få ha till möten med det som då kallas för, som är UDs liksom motsvarighet, som kallas EU-kor. För de vill veta vad vi tycker som civilsamhälle, som plattform, inför att ministern, liksom så här, när de ska förbereda ministern för att åka till de här mötena. Ja, men jag kan få avsluta där. Men jag gör nog det. Ja. Och jag vet att det är jättemycket information och att jag pratar ganska snabbt. Jättebra. Och att bra att om det går att få tag på de där rapporterna så kan folk skola sig hemma också. Absolut. Men jag tänkte att du ska vara kvar här och vi ska få möjlighet att fråga. Men en sak undrar jag. När du pratar om rådet, och det gjorde Johan också, så får man ju en känsla av att det sitter ett gäng personer där. Och då undrar man, vem sitter i rådet för Sverige? Det beror ju på vilket råd det är. Ja, så rådet är egentligen inte en församling då? Utan det är... Jag skulle säga nej. Alltså det finns ju då... precis, det beror på General Affairs Council. Då träffas statsministrarna. Och sen så finns det då Foreign Affairs Council som då är utrikesministrarna. Okej, okay, ja. Så att beroende på vilken fråga man behandlar så är det den ministern som bildar rådet. Ja. Det kan vara bra att ha koll på det. Det är liksom inte en samling människor som sitter där, utan det byts ut. Och ibland så har de informella möten. Okay. Nu förra veckan så var det ett informellt möte. Då är det inte ministern som åker alltid, utan det kan vara en statssekreterare som åker istället. Okej. Okay. Ja, man blir lite vimsig. Men jättebra genomgång. Men jag tänker, om jag vill komma tillbaka till liksom en av mina första bilder där som handlar om den här målgruppsanalysen. Det handlar jättemycket om att veta inte alltid exakt kanske var ett dokument är liksom i en process, men det handlar om att veta vem ska jag förhålla mig till och vem har information och liksom hur får jag tag på information om det som är viktigt för mig. Innan vi tar paus, jag vill bara kolla med dig, har det kommit någon konkret fråga till det här som... Så Anna Grönberg undrar om Concord driver någon klimatfråga specifik, om ni har gjort det. Ja, men vi har då en arbetsgrupp som heter Miljö- och klimaträttvisa arbetsgruppen. Och då till exempel så inför koppen i höstas så tog vi fram ett papper som där vi beskrev hur vi tyckte att Sverige och EU skulle liksom driva på i förhandlingarna. Och jag tänker egentligen att det finns några andra här som sitter med i den gruppen och som kan svara bättre på liksom mer konkret vad det är för frågor vi driver. För det kan inte jag exakt, men det handlar ju framförallt om att om jag då svarar på en fråga som vi har innan, också lite halvt, så upplever vi att innan så har Sverige varit mer drivande i klimatfrågorna i EU. Nu är det EU som pushar Sverige på ett annat sätt. Så för oss just nu är liksom EU-frågorna viktigare, för att EU sätter liksom miniminivåer som vi förhåller oss till, absolut. Och liksom på olika sätt. Men tidigare har vi drivit mer. Liksom. Hur liksom EU agerar i internationella fora som koppen blir ju viktigt. För att det är där också sätter man liksom en del av sin egen ambition och det liksom, sipprar ner. Liksom. Mm. Tack. Vi kommer att prata mer om det. Men jag vill ändå göra en liten snabb reklam, för att i början på mars kommer Palmecentret att bjuda in till ett webbinarium eller seminarium om just EUs arbete med klimaträttvisa frågor. Så att vi kommer att djupdyka heter det, i just det. Men nu kommer vi att ta ungefär som längst till 25 över en paus, för att vi ska hinna duka andra av. Och
Då vill jag be er att ni, om ni har koppar där ni sitter, så ställ det på serveringsvagnen där borta så hjälper ni personalen. Så vi börjar igen 25 över och diskuterar oss fram till de här frågeställningarna som har kommit upp. Så, nu ska vi försöka samla ihop oss för en diskussion. Och ni som är online är varmt välkomna. Nu har vi en liten fondvägg med era små rutor med vissa namn där. Och få lite en kul bild av hur många och vilka som är med här också. Och vi kommer att göra så att eftersom Carl Schlüter tyvärr har fått förhinder, så går vi direkt in på frågor och svar och diskussion. Och Klara sitter där till höger om oss och bevakar chatten, så att jag kommer att ge dig bollen ibland om det har dykt upp någon fråga, så att ni som är online också känner er rimligt delaktiga. Och vi får hjälpas åt det här att hålla ordning på eran talarlista, men jag tänker vi har några löpare med mikrofon där som hjälper till, och det är viktigt att ni pratar i mikrofonen, för annars kommer de online inte att höra vad ni säger. Nåväl, jag har fångat upp lite frågeställningar från presentationerna, men bara en sån där kort detalj först. Det kom ett ord där i förbifarten som jag inte är säker på att jag fattade. Det sades trilogen eller trialogen. Vad är det för något? Ja, absolut. Jag kan säga ett par ord. Ja, det är helt enkelt förhandlingarna mellan de tre institutionerna, kommissionen, parlamentet och rådet. Om de inte är överens, så om de inte är överens, precis, så har de ett format där de träffas alla tre för att hitta en samsyn helt enkelt. Okej, så men parlamentet är stort, vilka deltar därifrån då? Ja, precis. Ja, men bra fråga. Tack för att du för upp det. Vi gick igenom det ganska fort där, men vanligtvis så representeras då parlamentet av den som har varit föredragande av ärendet i parlamentet. Och kommissionen representeras då av de tjänstemän och chefer som har varit involverade i att ta fram lagförslaget. Och på rådet så har du då motsvarande, alltså från de arbetsgrupperna som hanterar det. Och sen så kan det här som sagt vara diskuteras på olika nivåer beroende på komplexiteten där man startar med arbetsgrupperna. Och sen så kan det då, det kan man vara tvungen att höja nivån om man inte når samsyn på tjänstemannanivå helt enkelt. Och det är lite intressant, för jag menar, vi tycker ju då att EU, att kvarnen mal långsamt och det är byråkratiskt, men det finns ju någon intressant grundtanke här att man ska komma överens. Alltså någon form av, det är svårt för EU att komma riktigt vidare förrän det finns en ganska stark majoritet eller konsensus om vad man ska göra. Är det rätt uppfattat eller? Nej, men det är alldeles riktigt, och jag tror att där ibland så uppstår också en viss frustration från alla medlemsstaters håll, därför att man känner sig, varför gör de inte, för utformar inte en lösning som vi tycker är bra. Och det är klart, nej, det går inte, därför att det finns massa andra viljer och massa andra intressen, och vart och ett av medlemsstaterna företräder ju sina intressen och har liksom en utgångspunkt som de försvarar, eller man ska uttrycka det. Så du har liksom jag pratade med någon här i pausen, det är nästan som en matris där du har liksom en politisk dimension från vänster till höger, men sen har du även en geografisk dimension där det kan vara liksom en uppdelning av åsikter utifrån andra vad ska jag säga, parametrar. Jag menar, för att göra det väldigt, väldigt konkret, ett land som vi var inne på tidigare, som är fullkomligt beroende av gas till exempel för sin energiförsörjning, kommer ju, där kanske även de mest progressiva krafterna kanske kommer vara mindre, understödjande för en övergång mot förnyelsebart, till exempel. Därför att man har liksom en social och ekonomisk aspekt och så vidare på det hela. En stor fråga som kom upp i frågestunden innan, som jag tänkte spara till nu, det var, kan jag säga då, en stark... Det finns en oro inom klimat- och miljörörelsen utifrån att EU den senaste mandatperioden har tagit mycket och ganska snabba steg framåt på klimat- och omställningsområdet, energiområdet, energieffektivisering och så vidare, förnybarhetsdirektiv och direktiv om biologisk mångfald och så. Eller det heter naturrestaurering snarare då. Men hur fast ligger sådana här paket som Fit for 55? Om det blir nya majoriteter och sådär, hur mycket kan de
ändra, riva upp, fördröja? Hur, om man nu bortser från det rent politiska, alltså hur fast ligger de? Nej, helst inte. Ja, nej, men alltså lagstiftningsförslagen, eller lagarna, ligger ju fast på samma sätt som svenska lagar ligger fast. Sen är det klart att om du får en annan politisk majoritet, inte bara i parlamentet, men om du får en annan politisk majoritet bland medlemsstaterna, då kan det naturligtvis komma önskemål om att ändra den här lagstiftningen, revidera lagstiftningen och så vidare. Och sen så får man inte glömma bort att parlamentsvalet nu kommer ju så småningom också leda till en ny kommission. Och kommissionens ordförande ska ju spegla. Här finns det lite av en dragkamp mellan rådet och parlamentet, vem som ska bestämma det. Och det ligger framförallt, eller just nu i alla fall, i medlemsstaternas händer till stor del. Men det är klart att kommissionens sammansättning och ledning påverkar ju också i viss mån vilka förslag som kommissionen lägger. Så svaret på din fråga är att ja, det är klart att en ny kommission rent teoretiskt skulle kunna lägga förslag som är annorlunda från den politiken som ligger just nu. Men det är inte så att lagarna upphör att gälla bara för att vi byter ett parlament eller för att vi ändrar den politiska styret i ett visst medlemsland. Och vad tänker du om det, Ida? Om vi tänker ur ett civilsamhällesperspektiv, vad är viktigt för oss att hålla liksom vara på tårna kring när det gäller vad som händer inför valet och efter valet? Ja, för jag hade en följdfråga faktiskt, ja. Johan. För att, när det handlar om liksom, det arbetet som EU gör själv, alltså man tar ju fram olika typer av handlingsplaner, strategier och policies som liksom styr inte liksom medlemsstaternas arbete utan det egna arbetet. Och då har man ju ganska ofta, liksom, då är det inskrivet att man gör en halvtidsöversyn för att titta på så här, men hur implementeras det här? Hur, alltså, har man samma typ av, liksom, stämmer man av efter ett visst antal år? Hur går det med den här lagstiftningen? Och handlar det då bara om implementering eller också om så här, träffar den rätt? Eller finns det i den processen möjlighet att också revidera? Ja, det är en bra fråga och jag vet inte hur stort mandat det är, men i de allra flesta lagarna som har stiftats på den sista tiden så finns det ju, precis som du säger, artiklar som säger att det här ska ses över efter vad det nu kan vara 3 eller 5 år och så vidare. Och det handlar väldigt mycket om, liksom, går det att implementera den här lagstiftningen? Är den liksom praktisk, genomförbar? Leder den inte till allt för stora byråkratiska hinder för företag och så vidare? Men det är klart att en revidering av en lagstiftning kan ju naturligtvis innebära en förändring, misstänker jag, av målen och så vidare. Tack. Ja, till din fråga då. Ja, men jag skulle säga så här. Det handlar ju delvis om, alltså, jag tror att vi ganska ofta tänker oss att så här, men nu är det val och det är det som är det viktiga. Vi tänker oss liksom fram till valet, vi ska påverka, vi ska liksom få kandidater att liksom förstå våra frågor. Vi ska kanske få dem att göra åtaganden. Så här, jag kommer åta mig att driva den här frågan för att man hittar liksom ett sätt att haka i deras frågor med sitt perspektiv kanske. Jag har nog inget bra exempel på det, men där vi ibland liksom tänker lite kortsiktigt, för det som händer sen är också jätteviktigt. Vilka utskott en parlamentariker hamnar i, det är viktigt liksom, hur mycket kommer man kunna driva någonting om man inte hamnar i rätt utskott till exempel. Men sen så är det också parlamentet som har, det är inte parlamentet som utser kommissionen, men parlamentet har ju en möjlighet att blocka en kommission, alltså blocka en kommissionär på sociala medier. Typ man blockar som på sociala medier. Lite andra konsekvenser. Ja, okay. Och det hände ju senast att det var ett förslag på en kommissionär som det var tillräckligt många i parlamentet som sa vi kommer inte rösta igenom den här personen. Då blir det en omförhandling mellan medlemsstaterna.
I den förhandlingen så vet jag, alltså, och, då, och den där kan vara bra att hålla koll på, så här, vilka snackas det om inom vilka olika områden man jobbar med. När man tittar på bistånds, den kommissionären för liksom det som heter International Partnerships, som är liksom bistånds- och utvecklingspolitiken, så var det tal om att det skulle bli en kommissionär från Ungern eller Polen, och då tänkte man så här, men det kanske inte riktigt, eller vi tyckte liksom som Concord Europa, så här, men det här, vi tror inte det här kommer rimma med vad vi vill se för det här. Så då hittade man, så här, men tittade man på så här, vilka i våra respektive liksom medlemsstater, vem finns det som är aktuell för att en kommissionärspost som skulle kunna driva våra frågor. Och då liksom pushade man ganska hårt för Jutta Urpilainen, som är den finska kommissionären och som nu som blev kommissionären för International Partnerships. Så det var ju liksom, ja, men man har möjlighet att påverka ganska långt fram. Alltså, och det är ju i oktober, va? Som det görs. Så att liksom inte pausa för mycket efter valet och tänka nu är vi färdiga, utan men det är då det liksom vad som sen kommer att ske de kommande 4 åren också liksom sätts ramarna kring ganska mycket. Tack. Nu ska vi se om det finns frågor i publiken där. Vi hade en där, med långt hår där längst bak. Kan ni springa med mikrofon där? Tack så mycket. Ja, det här är kanske främst riktat till Ida, men alla är varmt välkomna att svara. Liksom, literally alla. Jag heter Regan McEnroe och är vice ordförande för Fältbiologerna. Vi är Naturskyddsföreningens fristående ungdomsförbund. Och vi pratar ju mycket om möjligheterna vi har att påverka som civilsamhälle. Både inför och då efter valet. Däremot undrar jag om ni har lite praktiska råd och tips för organisationer som inte har samma kapacitet som Concord. Ja. Alltså jag skulle säga vår kapacitet är ju också ganska liten. Alltså det handlar om, alltså vi är, allting är relativt. Vi är 10 stycken på kansliet. Men vårt sätt att organisera oss gör att i de här arbetsgrupperna som vi, de här tematiska områdena som vi jobbar i, där sitter alla våra medlemmar med och har åsikter. Så vi samlar liksom resurser från jättemånga organisationer. Det är ju inte ett svar på din fråga, men jag vill bara säga att vi inte har några jätteresurser. Men det handlar ju också om att alliera sig med andra aktörer. Alltså vill man jobba med liksom klimatfrågor så finns det ju CAN, alltså Climate Action Network, som ju också har ett Europa. Det är en internationell organisation men som också har ett Europa-kontor. Liksom. De har jättemycket bra information och delar information om vad som är på gång i EU. Och har nyhetsbrev man kan följa och sådär. Jag tänker att det handlar jättemycket om att delvis hitta andra aktörer som man kan liksom bygga på så att man inte försöker för mycket på egen hand, för det kan vara jättesvårt. Men att också hitta var man får liksom relevant information från. Det kan ju också vara en viktig roll att också bara informera om saker. Att informera allmänheten i Sverige eller unga liksom, miljöengagerade personer om vad som händer i EU är ju också ett sätt att säga men de ska rösta och liksom sådär. Så att inte tänka bara att man ska påverka en lagförslag, för att det är inte bara där det händer, utan det händer ju på jätte, alltså så här, att också kanske inte tänka så här, Sverige och EU som separata saker, utan svensk politik och EU-politik liksom hänger ihop väldigt mycket. Tack. Vi hade en fråga till det, men jag tänkte kolla först med chatten. Okej, men då kan vi ta det i svart. Vi sträckte upp. Nej, det var du bakom. Räckte du upp handen också? Jag har varit du. Förlåt. Ja, varsågod. Ja, varsågod. Jag undrar, hur ska vi komma till rätta överhuvudtaget med de här sakerna när det gäller klimatet? Eftersom man satsar över 44 miljarder kronor på vapenarsenalen. Och motsatsen till det på klimatet, det är knappt 9 miljarder. Hur ska vi komma till rätta med det? Vad gör vi? Jag är frustrerad. Ja, det, ja, det jag förstår jag. Det låter nästan som det låter nästan som en fråga för de kommande seminarierna där vi ska diskutera just klimaträttvisa och klimatpolitik. Hur vi kan driva dem. Här handlar det mer kanske om hur EU funkar. Men när du säger 44 miljarder, då pratar du om EU då, eller om Sverige? Eller vad pratar jag om? Pratar om Sverige. Ja, okej. Okay. Precis.
Där tror jag att du ska sikta in dig på seminariet den 14 februari där Magnus Nilsson kommer gå igenom EUs klimatpolitik och hur det påverkar och vad det kommer att ställa för krav på Sverige. För Sverige kommer att vara tvungen att uppnå EUs mål, annars kan vi få stora böter. Och då kommer vi inte ha råd med några 44 miljarder till försvaret, så kan man säga. Så att lyssna in det. Ja, du kommer att få information om det. Vi kommer, men 14 februari... Nej, men det kommer vara ett webbinarium, så att det kommer vara online. Okay. Förlåt, jag kan bara säga en sak här. Vi pratar om vad som händer med ny kommission och så vidare. Det är väldigt viktigt att komma ihåg att väldigt mycket av den lagstiftningen som ligger fast nu rymmer ju planer och åtaganden, precis som du sa, för en lång tid framöver, närmast 2030. Och även det långsiktiga klimatmålet fram till 2050. Och där har ju EU förbundit sig till att nå vissa mål i internationella överenskommelser. Och det är klart att man respekterar ingångna internationella överenskommelser. Liksom. Så att det är inte så att allting kastas upp i luften för att vi byter en kommission. Utan lagstiftningen löper ju kvar och den omfattar en ganska lång tidsperiod framöver. Alltså den existerande lagstiftningen. Ja. Och om vi nu ändå går in på budgetfrågor, så om jag är ingen expert på EU, men om jag förstår saken rätt, så en av de största åtagandena som EU har, det är jordbruksstödet. Det är väl jättestort i förhållande till andra stöd. Och det betraktar man ju inte så mycket som en miljö- eller klimatfråga, fast vi vet ju som jobbar med de frågorna att den har stor betydelse för miljö och klimat. Du pratade om att hur låg den saken till? Jag vet inte om det var någon av er två som pratade om den processen som är igång nu med en ny jordbrukspolitik. Det var jag som nämnde det precis att i förra veckan så initierade man så att säga, en dialog om den framtida jordbrukspolitiken. Och det ska liksom inte syfta till ny lagstiftning utan det ska syfta till en, vad ska man säga, till ett strategidokument som då ska komma fram i sommar. Och det handlar det om miljöaspekter också. Och man får väl kanske se det i ljuset av de sakerna som har hänt, bland annat kriget i Ukraina och diskussioner kring försörjningstrygghet av livsmedel för EU. Det handlar förmodligen också om den kommande utvidgningen. Vi får fler länder, många av de stora jordbruksproducenter av jordbruk, av mat och liknande förnödenheter. Hur ska då den här politiken utformas för att rymmas inom budgeten men ändå på något sätt vara till stöd för jordbrukare över i de befintliga länderna och även i kommande länder? Och det här förslaget ska komma nu, sa du, om någon vecka. Sen är det en process till juni. Finns det några påverkansmöjligheter under våren kring det för civilsamhället? Ja, men det där är en intressant fråga. Jag tittar lite vem det som ingår där. Och jag förstår att det hela rätt så ingår ju de stora. Jag skulle gissa liksom att LRFs motsvarighet på europeisk nivå och så vidare finns med där. Och sen så vilka miljöorganisationer, det vet jag inte faktiskt. Men det kan ju vara värt att titta på. Vem är det som sitter där? Och vad har de för ingångsvärden? Och ge dem tips om frågor som de kanske ska driva. Så de som kan då komma med det här slutbetänkandet eller strategin då som ska komma fram i sommar. Jag ska bara kolla med dig. Ingen fråga där än. Så då kan vi ta publiken här. Varsågod Roger. En mick till Roger där. Jag vill konkretisera den där frågan om ett direktiv som är fastslaget. Om vi nu får en ny sammansättning av parlamentet, vilket med stor sannolikhet kommer att få, och kanske också kommissionen som du säger. Hur ser processen ut då om tillräckligt många, om det var en tredjedel när det gäller vanliga förändringar som det ska gå till kommissionen? Är det likadant om det gäller fastlagda direktiv? Och hur ser processen ut för att ta bort ett fastlagt direktiv eller lag? Tänker du på något speciellt direktiv nu? Ja, direktiv. Och vilket tidsperspektiv pratar vi om i så fall? Ja, nej, det blir en ganska teoretisk diskussion. Liksom. Men vad det handlar om då är att då får du ta fram ett nytt lagförslag som ska ersätta den befintliga lagen. Och det sker naturligtvis hela tiden. Vissa lagar blir obsoleta, då får man, så det görs naturligtvis. Men det är ju en ganska lång process därför att kommissionen behöver ju tid för att skriva en ny lag.
Och sen så ska den då gå igenom både parlamentet och rådet som vi har precis har beskrivit här. Och hur du ska hitta en samsyn. Det är väldigt svårt att ge liksom en tidsangivelse, därför att jag pratar om migrationslagarna som har tagit flera år att förhandla fram. Jag tror att Ylva Johansson började med det ganska snabbt efter att hon tillträdde, och nu ganska nyligen så har man nått en överenskommelse. Sen har vi andra lagar, till exempel i samband med pandemin och så vidare, som gick väldigt fort att ta fram därför att det var väldigt brådskande. Eller vad heter det, lagar och stödpaket som togs fram i samband med vad heter det, den ryska invasionen av Ukraina. Så det är klart att lagstiftning kan skrivas om fort om det är väldigt, väldigt brådskande. Men det normala är att det tar flera år, skulle jag ju säga. Det är därför jag gärna lägga till något där. Nej, men jag tänker att man också får i en sån ambition också kalkulera med sig, men vad ser vi framför oss? Alltså man måste ha en ganska bra bild av så här, men vad är det för parlament som kommer? Eller liksom, vad är det för uppsättning av parlament och kommission som kommer eventuellt ta en framtida lagstiftning? Kommer den bli bättre eller sämre? Alltså nu vet jag inte din inställning, men om det är så att man är missnöjd med någonting så kan det ändå vara så att jag fast om 4 år så ser inte förutsättningarna ut att göra lagstiftningen bättre utifrån mitt perspektiv. Och då får man liksom också tänka in det. Det handlar också lite kanske också om att titta på, det kanske mer när man kommer ner i det, men vilket land som är ordförandeland också. Så här, när kommer det vara ett land som... När man är ordförande land så ska man ju vara det som kallas för en neutral broker, alltså en neutral liksom samordnare. Men man har ju ändå liksom, makt att både skydda på en lagstiftning men också att skjuta på den om man inte vill vara den som samordnare. Så att jag skulle bara säga att det är så många aspekter man behöver verkligen tänka in för att se om det verkligen är men vi har pratat lite om det här med innan, så det politiska läget, är det med eller motvind i vår fråga just nu? Tack. Jag tänkte nu fick vi en fråga där. Svart tröja där borta. Hallå, det är till dig på Concord, Ida. Mm. Nu har vi ju hört mycket om inför EU-valet och hur man kan påverka och sådär. Och jag tänker fram till EU-valet så finns det ju olika sätt man kan engagera och påverka. Alltså, dels att man riktar sig direkt mot EU-institutioner och parlamentariker, försöker driva frågor i Sverige. Men det finns ju också mer informationshöjande kampanjer för att folk ska förstå EU och att fler faktiskt ska rösta, förstå liksom EUs vikt i klimatpolitiken och så vidare. Så jag tänkte fråga hur ni på Concord tänker liksom jobba lite fram till EU-valet och på vilka sätt man kan just engagera sig och driva opinion eller information. Det var en artikel i DN ganska nyligen där det visade sig att det var 7% som vet om att det är val i juni. Och vad var det, 20% som ens vet om att det är val i år till Europaparlamentet. Det är ju en utmaning, kan man ändå säga. Det är någonting som vi... Nu är vi som plattform, så har vi en lite speciell roll i att vi har inte egna medlemmar. Eller våra medlemmar är organisationer. Det innebär att vi genom våra medlemmar kan ut till jättemånga människor. Men vi har liksom inte ett opinionsbildande syfte som organisation. Så vårt sätt att jobba är att liksom prata med våra medlemmar och säga, men vad behöver ni från oss för att liksom lyfta EU-frågorna? Nu på grund av liksom det ekonomiska läget i och liksom åtstramningen kring liksom biståndsaktörerna så har många organisationer har liksom färre resurser att jobba med, liksom med kommunikation och jobba liksom med EU-frågorna för att de är lite långt bort, kan man tycka. Så då är det liksom vår uppgift att se till, men vad behöver ni för att kunna kommunicera ut till era medlemmar, för att skriva en debattartikel
om, liksom, om miljöfrågor eller om barns rättigheter kopplat till liksom, EU-valet i lokalpressen eller i era nyhetsbrev eller så där, för att nå ut liksom, bredare. Så det skulle, alltså, så det är liksom, det är en så här ringa på vattnet effekt liksom, som vi jobbar med alltid när det gäller liksom, att nå ut brett. Sen hade vi under det svenska ordförandeskapet så hade vi liksom extra finansiering från kommissionen för att jobba med kommunikation kring EU. Och där har vi liksom samlat på oss ganska mycket arbetssätt men också liksom kommunikation som vi kan återanvända. Liksom, och, så att vi kommer liksom satsa lite mer på kommunikation brett. Liksom. Men att det är mycket fokus på att få fler att veta om att det är val. Samtidigt som det ju är en jättekort valrörelse. Alltså jag tror vi pratar om så 3 veckor. Att alla utom ett parti har klart sin lista på kandidat och vi har ingen valmanifest än. Alltså det är svårt att börja redan nu att kommunicera med EU-valet för att det är jättelångt fram i tiden för väldigt många. Tack. Vi kan ju hjälpas åt. Det är ju ett medskick till er. Alltså det är väldigt få svenskar som känner till det här valet. Så det är ett medtryck till oss alla här nu att nu, vi kan börja valkampanjen nu. Även om partierna inte har börjat den. Och visa att det här har betydelse för hur det blir både i Sverige och Europa framåt. Jag tänkte den här granskningen... Ja, varsågod. Nej, men jag tänkte på det. Det är riktigt att det kanske inte är så många som känner till valet som vi skulle önska. Men samtidigt så ser man redan nu ganska positiva tecken. Jag vet inte om ni har sett det, men Sveriges Television har redan börjat intervjuer med partierna om EU-valet. Så att det är klart att diskussionen är på sätt och vis igång. Och det kanske inte har nått de breda lagen eller den breda allmänheten. Men det är på gång. En annan sak... Det är lite oroade tongångar här, jag kan förstå det. Men samtidigt om ni tittar på opinionsundersökningen, vad är det för frågor som svenskarna tycker är viktiga i? Så handlar det väldigt, väldigt mycket om klimatet fortfarande. Det är klart att det har hamnat lite längre ner på grund av de sakerna som har hänt i omvärlden. Men fortfarande är det en väldigt viktig fråga. Och det är ju ett argument som talar för er. Så att jag tror att många av kandidaterna kommer att leta efter argument för att kunna göra sig själv till attraktiva kandidater när det gäller klimatfrågorna. Och de vet ju inte allt det här själva. Det är ju ni som sitter på kunskapen. Så där har ni ju liksom en unik eller en väldigt bra möjlighet att förse dem argument för bra klimatarbete helt enkelt. Mm. Yeah. Men också, det var ju en nyhet idag att Thomas Tobé och Alice Bah Kuhnke ska ut på någon slags debattturné här inför valet. Det finns ett intresse också för parlamentariker eller för kandidaterna att också komma ut och synas och prata. Så att liksom, tänka inte bara, det är inte meningen som en kritik. Vi brukar vara här och ha liksom, debatt med ett gäng kandidater. Det här är en jättebra plats att vara det. Men jag tror också att man kan tänka sig liksom, på andra ställen som kanske är närmare unga eller liksom ute i Sverige för att lyfta upp det. Och jag tror att man ganska lätt kan få kandidater att faktiskt vilja delta eller partier att vilja liksom prata om sin EU-politik. Så att jag tror inte man ska vara så rädd för att ta kontakt. Det är ingen som blir arg för att man frågar. Tack. Jag tänkte att vi behöver börja knyta ihop det här. Stort tack. Den här granskningen under lupp fanns att hämta hem. Ja. Då tittar ni framförallt hur har parlamentarikerna jobbat på globala utvecklingsfrågor. Har det gjorts sådana granskningar av andra på andra frågor och sådär så att man, som du vet? Ja, alltså nu tittar vi på lagförslag då, eller direkt olika typer av beslut som hänger ihop med globala frågor. Så det finns, vi tittar bland annat på ett som då handlar om alltså företags ansvar för klimat och mänskliga rättigheter. Så att det är liksom en global fråga, men som inte bara handlar om, det handlar inte bara om utvecklingsfrågor så att säga. Och det finns också det finns ett avsnitt i den som handlar om miljö och klimat, även om jag inte minns exakt vilket direktiv det är så. Men jag skulle säga, jag tror att Naturskyddsföreningen har gjort eller håller på att göra en ganska liknande granskning fast tittar mer på liksom just miljö och klimat. Så att det kan ju vara att hålla koll på. Bra, tack. Ni ska ha stort tack för att ni har folkbildat oss. Tack själv. Och verkligen värdefullt och vi som inte jobbar med det här dagligen behöver förstå och höra de här
berättelserna flera gånger kring den här organisationen som kan verka snårig och svår att få grepp på, men som blir viktigare och viktigare. Det har varit det jag ska säga också nu, det är att det här seminariet är ett första seminarium. Den 14 februari har vi ett kvällswebinarium digitalt med Magnus Nilsson om EUs nya klimat- och energipolitik. Så det handlar om förnybarhetsdirektiv och direktiv om energieffektivisering bland annat och naturrestaurering. Viktiga, och det här stora paketet som kallas Fit for 55. Och EU håller nu på att starta en diskussion om hur EUs klimatpolitik fram till 2040 ska se ut. Så det kommer vi att prata om den 14 februari klockan 18. Det finns redan på Klimatriksdagens hemsida och på Facebook, det här eventet. Sen kommer Palme Center att planera ett, jag vet inte om det blir seminarium eller webbinarium, i början av mars, som sätter fokus på klimaträttvisefrågorna i EU-arbetet. Och så kommer Klimataktion att ta ett fjärde seminarium eller webbinarium som preliminärt är den 21 mars. Ja, som ska ha fokus på hur jobbar vi med att kommunicera ut klimat- och hållbarhetsfrågor i EU-varelsen, vi som civilsamhälle. Så de här fyra webbinarierna och seminarierna är tänkt för att ni ska få en bra grund att stå på när ni gör detta som vi pratar om, att påverka både före valet men också efter valet. Sen vet jag att Immanuelskyrkan, som har ett samarbete med många kyrkliga organisationer med engagemang för miljö och klimat och ett antal andra organisationer, har preliminära planer på en sån här klimatpolitisk EU-valdebatt med kandidaterna preliminärt den 29 maj. Jag vet att WWF och Naturskyddsföreningen för diskussioner om att göra en liknande under Järvaveckan, som är också precis innan EU-valet. Och vi har också en idé i den här arbetsgruppen om att göra någon liten utfrågningsserie med toppkandidaterna. Ni vet, sån här typ soffanintervju, digitalt då, lunchintervjuer, som vi ska försöka få till stånd under april och maj. Men om ni är intresserade av att vilja vara med i den här arbetsgruppen och göra det här samarbetet kring, som vi kallar EU-valet ur ett klimat- och rättviseperspektiv, att det lyfts de frågorna i EU-valet, så kan ni säga till mig nu efter den här stunden idag. Eller mejla mig, ni som är online. En sista. Vi kommer också ha ett möte den 7 februari med lokala klimatgrupper och fråga vad de vill göra lokalt om inför EU-valet den 7 februari. Vi har kontakt med ungefär 120 lokala klimatgrupper runt om i landet. Så det är på gång. Vill du också flagga? Ja, jag vill bara säga en avslutning. Jag vill också tacka så hemskt mycket för att ni är här och för ert engagemang, och önskar er lycka till under liksom kampanjen inför valet. Och samt vill jag säga att ni får gärna hålla utkik på vad vi gör här. Därför att vi kommer återkomma till klimat- och energifrågan flera gånger under våren med besökande kollegor från Bryssel. Då vi kommer bland annat diskutera också förslaget för 2040. Men även, som du säger, energipolitik. Superbra. Och hur vet man, hur hittar man dem? Ja, det bästa är faktiskt att prenumerera på vår chefs nyhetsbrev. Och jag kanske kan dela med mig den länken genom dig, Torbjörn, till publiken här. Superbra. Ja. Då så. Då tror jag vi knyter ihop den här säcken. Tackar våra medhjälpare från Europahuset och våran tekniker som sitter bakom glas. Buren där, Paul, för att rota ihop det här tekniska. Och tack till er alla som följde det online. Hoppas det har varit värdefullt för er också.